Hej, tack så mycket. Gunilla Lundberg heter jag och vi fyra ska ta er med på en resa som vi har gjort under sommaren då vi har träffat seniorer och berättat för dem hur de kan ta sig ut på internet. Och ja, vi kör väl igång. Då ska jag trycka här. Här ser ni våra namn. Ska jag se? Nej. Så, där är vi. Ska du säga era namn rätt? Ska ni få presentera er? Josef. Josef Ekmet heter jag. Och jag går på Utöllinga skolan. Och jag är IT-guide. Ja, det är så. Läser på teknikprogrammet. Teknikprogrammet, ja. Jag. Och jag är gymnasieelev och går på Valköping skolan, läser vård om sorg. Och jag har jobbat som IT-guide på sommaren. Och jag heter Anneli Nyman och jobbar som enhetschef i Örebro kommun. Och där jag ansvarar för frivilligverksamhet. Och där har vi träffpunkter med olika aktiviteter för seniorer plus 65 och uppåt. Och jag heter då Gunilla Lundberg, arbetar som verksamhetschef för Transfer Mälardalen. Och där vi har vårt kontor i Örebro. Och det vi jobbar med varje dag det är att vi förmedlar föreläsare från arbetslivet ut i skolan. Och Transfer startade för 10 år sedan som ett IT-projekt där vi ville öka, näringslivet ville ut och berätta för ungdomar om hur IT-branschen och IT-yrken fungerar. Och nu har vi tagit det här ett steg till där vi då i år, i andra året som vi har ett mentorprogram för ungdomar som är nya i Sverige. Har bott här ungefär 2 år, mellan 17 och 19 år och som får en mentor. Som vi matchar mot deras drömjobb. Så Josef då, han drömmer om att jobba inom IT-branschen. Har en mentor som jobbar där. Shema vill jobba inom med äldre. Och har en mentor som är arbetsterapeut. Så det var de här ungdomarna som vi jobbar med nu. Och det var 10 stycken förra året och 20 stycken i år. Och det de drömmer om det är att få ett sommarjobb. Och då tänkte vi så här, hur ska vi kunna lösa det? Vad kan ungdomarna göra som de också kan få ett sommarjobb kring? Och då körde vi ett pilotprojekt förra sommaren. Där Josef var den stora hjälten i detta nya satsningen. Och där då vi tog kontakt med Anneli på Örebro kommun. Och hon fick ett erbjudande, eller hur? Ja, och det här erbjudandet kunde inte jag motstå. Det är så på våra aktiviteter så har vi det här klassiska bingo. Men vi har också det matlagning. Vi har qigong och så vidare. Men vi har inte det här med internet. Och då när här så tänkte jag internet. Och det som Karin sa förut, att det måste ju vara roligt. För det här har jag hört att nej, men internet vill inte jag hålla på med. Nej, men det, jag behöver inte det. Men då när den här frågan kom så tänkte jag, men hur kan vi göra det här tillsammans? Och lyfta den här frågan, liksom att det blir roligt och sen så kommer nyttan med det. Och det var det här som Josef gjorde under sommaren. Ska du berätta hur? Berätta på bilderna där. Ja, precis. Berätta vad som finns på bilderna där. Här på första bilden, några seniorer sitter och kollar på bilder från grillfest som de hade i dagen innan. Och vi tog lite bilder i grillfesten. Sen så lagde i på datorn så att de får se och var festen och så. Och de tyckte att det var jättekul. Ja, andra bilden var ju att de ville kolla på, de fick önska sig skivor till kaffet liksom, musik och så. Så de fick välja vilken musik som helst och sen så körde jag det. Ja. Du fick lära känna artister också, va? Ja, precis. Ja. Jag visste inte, alltså Christer Sjögren till exempel, det var gammal. Jag visste inte vem han var och så. Och andra också. Så det var också nytt för mig. Nytt för dem och nytt för mig. Så. Ja. Det var så här att de hade liksom rädsla
nej, hur ska det funka? Jag kan inte använda internet. Dator är farlig. Dator är inte min grej och så. Men jag försökte göra mitt bästa för att få dem liksom, för att få dem att det ska här bli intressant för dem. Så jag går fram till dem och berättar att internet är inte farlig liksom. Det är enkelt grej och så. Ja. Och sen så till slut jag fick några som var intresserade. Ja. Det var jättebra tycker jag. Och jag försökte också locka dem genom deras hur de liksom, deras favoriter till exempel, det var musik och de vill kolla på tidningar, gratis tidningar till exempel Expressen, Aftonbladet, allt det här. Så de tyckte att det var bra grej liksom. Ja. Då var det. Mm. Och det här resulterade i då att kommunen blev fortsatt intresserade. Och när vi då gick in i 2011, då var det ju då, förra året var det 10 ungdomar då som var med i mentorprogrammet. Nu var det 20. Och vi försöker ju matcha då deras sommarjobb mot någonting som de är intresserade av. Och då var det ungdomar som var intresserade av IT, teknik och vård och omsorg. Så att då var de helt enkelt handplockade, de ungdomarna, till den här satsningen då som vi gjorde i år. I år då så hade vi internetcafé på 4 olika träffpunkter. Det var 10 ungdomar som kom från olika länder. Vi hade Somalia, Irak, Vietnam, Sudan, Kurdistan och Jemen. Och vi jobbade väldigt nära tillsammans då med värdinnorna som finns på de här vård- och omsorgsboendena. Och vi har en bild där. Första dagen på jobbet där de då fick lov att ta fram datorn. Hur var det, Shaima? Första dagen på jobbet, vad tänkte du? Jag visste inte vad jag skulle göra. Först jag var nervös och jag visste inte hur jag skulle lära ut dem. Alla sitter och kollar på mig för att jag ska lära dem. Jag visste inte. Så jag började ta datan upp med en kille till. Vi jobbade tillsammans. Sen hade de bärbara datorn med sig. Det var 2 stycken och en man. Först var det 3 stycken och alla andra glor på oss. De undrade varför finns dator och alla sitter. Sen började vi lära ut dem. Det var 2 stycken som en hette Gudrun och en andra hette Maud. Josef hjälpte Maud att köpa datan och Gudrun hade ett nytt köpt data men hon hade aldrig använt. Aldrig. Men jag hjälpte henne med grundläggande datakunskap. Skapa e-mail, Facebook, titta på tidning och vad var mer? Gudrun hade allt Skype och Yahoo och de här. Nu har de öppnar varje dag, tror jag. Kontakta deras barnbarn också. Ta kontakt med deras barnbarn. Och Gudrun hade en son som hade en sån här sajt. Hon kollade på den det var nästan varje dag. Hon tyckte det var intressant att titta på hennes sons sajt. Och sen var det, och Maud, hon kunde lite grann och Josef som hade hjälpt henne. Hon var rolig. Här är ju bilder då från era olika internetcafé. Och vi har ju ett citat där från en av ungdomarna som vi hade utvärderingar löpande hela tiden där ungdomarna fick skriva in då på Google Docs hur det gick och sådär. Så att då var det en av er som skrev så här: jag tycker att man ska vara jättesnäll mot dem och lyssna noga vad de säger. Man ska vara pigg och se glad ut. Och tålamod. Vad sa du? Och tålamod. Och tålamod. Och tålamod. Ja. Det måste man. Och det har vi gått som en röd tråd genom det hela det här projektet vi har jobbat med. Att man ska se pigg och glad ut. Mm. Ja. Ja, så går allting mycket lättare. Men sen är intressant i det här också att det var ju Ramadan
i augusti. Och det fick ni en hel del frågor om. Och då hade vi ett citat där som... Idag satte vi oss och pratade lite om allt. De frågade om varför det finns ramadan. Det var mycket frågor och så. Det var lätt att prata med dem. Det var ju så att ni lärde dem internet. Men ni fick ju också mycket... Kunskap. Mm. Kan du berätta lite om det? Den månaden vi sommarjobbade, det var ju ramadan. Och ramadan innebär att alla muslimer fastar utan mat och så. Men på kvällen börjar man äta och avbryta fastet. Och då var vi fastande den dagen. De undrar varför vi fastar och inte äter. Det var tråkigt för dem. De ville hjälpa oss och ge oss mat och så. De trodde det skulle hända någonting med oss om vi inte äter. De tyckte det var jättekonstigt. Och vi fick lära oss deras historia, hur de bodde och vad de jobbade med. Och vi fick ge dem kunskap om ramadan och vart vi kommer ifrån, vår kultur, religion. Ja, och vi fick lära oss nya ord, svåra ord och svenska ord. Och det var uttryck också. Uttryck, kaka på kaka. Och sen var det för namn. Och sen var det huller om buller. Och det var något annat på huvudet. Det var något annat, jag minns inte riktigt. Fast de kunde inte skilja mellan Irak och Iran, eftersom jag kommer från Irak och min kompis kommer från Iran, heter Adel. Och då kunde de skilja mellan Irak och Iran. Irak, det är ett helt annat land och Iran helt annat. Så det var också lite. Men så lärde ni dem allt ni lärde dem. Vad berättar Josef? Vad var det ni lärde ut för någonting? Vad var mest intressant för dem? Alltså YouTube. De ville kolla på filmer, musik. Och sen så var det intressant också var att titta på tidningar. Ja, och vi lärde dem mest datagrundläggande. Hur man börjar starta dator, hur man börjar röra på musen liksom, såna här saker. För det var lite svårt i början, för de har aldrig använt dator förut. Så vi försökte att lära dem det här, det viktiga. Alltså grunden. Ja. Och sen så hjälpte vi dem också med, det fanns en del som ville sälja deras cyklar till exempel. Så hjälpte vi dem genom blocket.se, hur man säljer. Vi lärde dem hur man säljer, hur man köper och så. Ja. Det var mycket. Göra. Ja. Vad säger du, Shaima? Vad var det du lärde ut mest? Det var ju starta datan och stänga av datan. Det var ju nästan varje dag. Och skapa konto också. Skapa konto på Facebook, Skype, Yahoo, Messenger, allt möjligt. De ville ha. Och få kontakt med deras barnbarn. Det var det jag gjorde mest. Ja, hur gjorde vi då för att få dem att komma till Josef och Shaima? Och det är det att bygga ett förtroende. För vi pratade om det tidigare. Hur ska man liksom våga? Och vi gjorde så här på de här träffpunkterna. Att nej, men de fick vara med i aktiviteter. Och sen skapade ju ni ett förtroende med de personerna. Och ni pratade om datan. Liksom, åh, vad kul. Just att det var så roligt. Jag tänkte att det Karin sa, att det ska vara roligt. För någonting som är roligt, då vill man ju gärna då blir man lite nyfiken på det här. Och sen har vi också på varje träffpunkt så har vi en värdinna. Och hon är också ett stöd för de ungdomarna som kommer. För det är ju som ni hörde, det är inte lätt att förstå. Vad menar de egentligen? Och just det här var öppen och lyssna. Det var någon som sa till mig. Hon sa det en gång, två gånger, 10 gånger, 20 gånger. Fråga mig. Men ni var tålmodiga, ni lyssnade, ni förklarade. Och det var helt okej. Och det tror jag är jätteviktigt. Just den här kontakten som ni fick med våra brukare som kom. Mm. Det intressanta i det här projektet är just det att vi har det är ju två målgrupper som har båda har behov. De äldre har behov av att lära sig internet och ni har behov av att bli bättre på att prata svenska
och lära er mer om Sverige. Våga prata. Ja. Här i dansa också. Här är det Omar som dansar med Sonja. Så vi hade väldigt roligt. Kan ni berätta lite grann mer vad ni har lärt er? Ja. Lite om yrken, eller hur? Ni har ju nämnt det här med kultur, religion, svensk historia, traditioner. Ni har läst om påsken och så, men nu fick ni träffa människor som firade påsk. Förut. Mm. Eller hur? Ja. Oh! Hur det var förut i Sverige, hur de firade påsken. Ja. Ja. Och lite grann vilka olika yrken de har haft och jobbat med. Fick ni också lära er. Ni fick lära er svensk geografi. Vi hade ju en sån där inledningsfras så här. Var kommer du ifrån? Och så fick ni skriva då där de var födda någonstans. Mm, och visa på kartan. Och visa på kartan, ja. Så ni fick lära er stava till Skellefteå. alla svenska olika städer. Och så gick ni in också på hitta.se och söka då på karta. Så kunde de se då var de har bott när de... Hur det såg ut där de hade bott då tidigare när de var... Hur det såg ut idag. Och sen det här med musik. Det var en kvinna, hon ville ha hjälp med att ladda ner musik på sin MP3-spelare. MP3-spelare, ja. Och hon ville ha, då var det Rod Stewart, Bruce Springsteen och så vidare. Då. Och det var ju artister som ni aldrig hört talas om. Så är det. Så att just det här med musiken var också en sån här sak som ni lärde mycket av. Du vet allt nu om Christer Sjögren, eller hur? Du googlar på honom ja, sen. Precis, det gjorde jag efteråt. Jag var lite nyfiken. Vem var han liksom? Så. Och sen så var det ju att du... Var det en Göta kanal? Var Göta, det ja. Ja, först var det... Det var... En har varit där liksom. Och sen så berättade han att det är en film. Att det finns en film också om Göta kanal och så. Det är komedi och så. Och sen så tyckte jag det var intressant. Eftersom jag gillar komedifilmer och så. Sen så kollar jag också på den. Det finns två delar också. Ja. Ja, precis. Lärde jättemycket om ja. Sverige, eller hur? Ja. Sen då, hur gjorde vi? Och då var det så här att vi tog ju tillvara då erfarenheterna från förra året. Sen så var det så, Josef och jag, vi har varit någon sån här projektledargrupp. Så vi såg ju till då att på de här fyra ställena att det fungerade bra. Att ungdomarna skötte sig och att det rullade på och att allting fungerade. Så vi åkte ju runt och vi åkte runt med högtalare för att ni ville lyssna på musik och sådär då. Så till att allting fungerade. Sen var det viktigt också att vi hade att de här ungdomarna som jobbade med projektet att de också var motiverade och ville jobba med det hela. Att man hade tålamod och intresse av att lära ut och så vidare. Då. Det var också en sån här framgångsfaktor. Värdinnorna förstås, som Annelies kollegor, att de var intresserade också att hjälpa till och stötta upp. Vi jobbade också en intern grupp på Facebook där vi då informerade och lade upp foton på vad som hade hände runt omkring. Josef skapade ett konto på Google Docs där man varje dag fick skriva göra en enkät och skriva in vad det var som hände runt omkring. Lite grann om vilka vad de kunderna efterfrågade, vilket om det var man och kvinna. Lite era kommentarer hur det gick och sådär. Då kunde vi liksom följa varje dag och få in synpunkter. Sen så hade vi marknadsföring. Vi skickade ut pressmeddelande. Då i mitt början på augusti fick jättemycket feedback från media. Första veckan var Nerikes Allehanda där både, vi var publicerade både i papperstidningen och också på webben. Radio Örebro var där. Och gjorde direktintervju. Du var med? Mm. Ja, du pratade direkt i radio. Ja, du och Ayub. Vad hade vi med? TV4 var där och filmade. Mm. Sveriges hjälte. Ja, just det. Så var det ett tidningsklipp där från Aftonbladet. Svenska hjältar har varit uppmärksamma. Så de kom från Stockholm och gjorde ett... Från Stockholm, huvudstaden, gjorde ett reportage. Sen var ju temat för dagen här, was in it for me. Och utifrån mitt perspektiv då,
från Transfer där vi jobbar då med att ungdomar ska få ökade kontakter med arbetslivet. Just när man är ny i Sverige så är det ju en tar ett tag innan man kommer in. Och då är det här ett smart sätt att få kontakt i arbetslivet. Mm. Och mötet just, det var ju även från vår sida mötet då med er och med kunden. Alltså brukaren då. Det blev ju en sån, det var nog tror jag nästan den största poängen bland det här att ni kunde också lära ut det här med internet. För ungdomarna, de vågar ju prata med de här äldre. Och var det så att de sa fel på svenska, då vart de rättade av att ja, men så här säger man istället. Och det var ett sånt utbyte mellan er. Och det gjorde ju också att de ville liksom lära sig internet, att det var ju inte så farligt det här. Och det tror jag, den här kontakten som man får, den här personliga kontakten. Och sen nytta då. Nytta och nöje då. Och det var ju det här nöjet. Musiken. Att det är väldigt kul, det gick vi ut först med. Men sen så började vi prata om att, ja, vad kan man ha för nytta av det här då? För man vill ju fortfarande känna sig självständig, men vi kan göra saker fortfarande. Och man börjar prata om det här att ja, men jag kan ju beställa mat på nätet. Jag behöver ju inte ta hemtjänsten till hjälp. Så lite såna här frågor kom och vi gick igenom. Så att det var både roligt och nyttigt. Och sen att ni då fick kunskaper om varandras kulturer. Att ni fick veta om hur det var i Sverige förr i tiden. Fick lära er massor med nya ord. Och sen också att ni också varit professionella i en ny roll som ni fick då när ni varit IT-guider. Och sen framtiden. Vi har nu startat igång studiecirklar. Där vi har lite snack om igång. Tre träffar. Och sen så får vi se här hur vi gör fortsättningsvis. Vi håller på att göra en hemsida om projektet. Ni ska få gå cirkledarutbildning via Census. Ni har fått första jobbet i Sverige, eller hur? Mm. Och nu planerar Anneli och jag då inför framtiden och inför sommaren 2012. Vi har också lite andra förfrågningar från andra intressenter som vi troligen kommer inleda ett samarbete med. Så att vi vet inte, det här är bara början. Ja. Så, då var vi klara. Säger vi tack. Mycket, mycket spännande att lyssna på. Jag undrar om det finns några frågor i publiken direkt. Sen är välkomna. Ja. Yes. En mikrofon behövs. Jag ser inte. Okay. Jätteintressant. Verkligen intressant. Är det några andra kommuner som har hört av sig till er och vill kopiera er framgång? Nej, det är väl första gången vi berättar sådär. Ja. Så det är inte än. Nej, inte än. Så det är en fråga där uppe också. Ja, vi hör. Ja, vi måste ha en mikrofon för att annars hör man inte på webben. Ja. Vi har bara en, men då har vi en fråga där, sen tar vi den där och så avslutar vi. Är det jag? Hej. Ja, hej. Jag skulle vilja veta hur många timmar på ett ungefär gav ni till varje brukare? Jag är inte intresserad mängden på hur mycket de har lärt sig, men jag är intresserad hur många timmar har de orkat med när det gäller veran hjälp eller undervisning. Per timme var ungdomarna nu, de hade ju sån här feriepraktik då via kommunen, så ni jobbar ju 8 timmar om dagen. Och det var ju, det behövs många repetitioner, eller hur? Ja. Var det inte så? Jo. Jo. De fanns ju där på plats, så att många liksom kom ju igen och frågade och sådär. Så att så där mellan tummen och pekfingret. Många. Vi hade 200 många besökare. Det var 200 besökare hade vi. På 3 veckor. På 3 veckor, på 4 ställen. Mm. Okej. Okay. Jobbar ni mycket med var och en? Ja. Kanske en hel dag, 2 dagar? Hela 3 veckor. Utan helg. Ja, okay. Var det inte så? Ja.
Vi hade ju en del var ju stamkunder om man säger så. Och sen var det några som kom ibland. Ja. Ja. Sen var ni ju också hem till en del. Liksom alla. Det var ju så att det var ju öppet. Alltså, tack vare att vi fick som publicitet i media så hörde alla var ju välkomna. Det var ju öppet för alla, ja, så att säga. Ja. Så de var ju, en del var ju ute på stan också hem till personer då. Och gjorde hembesök. Mm. Hjälpte till. Hade problem med internetuppkoppling eller vad det kunde vara. Så vi var ju, då jobbade ju liksom... Vi tog alla förfrågningar och det löste det. Det är fascinerande. Var det frågade upp lite längre upp? Nu hörs jag. Ja. Jättebra. Alltså jag har ju själv bott i Örebro och tråkigt nog flyttat bort till Stockholm. Och jag bor själv i en stadsdel där det är mycket spänningar mellan olika grupper i samhället, väldigt tragiskt. Så jag skulle verkligen uppmana Örebro kommun att verkligen sprida den här till Stockholm. För det här tror jag är det bästa sättet att jobba för att upphinna de här... det blir alltid missförstånd på grund av att precis som jag tagit upp va, med olikheter. Det här är ett fantastiskt sätt att jobba på. Så jag hoppas verkligen att Örebro lär Stockholm på det här sättet att arbeta. Jag ser verkligen fram emot det. Ja, det är ju en ambition också i den här kampanjen att den här typen av exempel ska kunna sprida sig. Och hade ni träffat några svenska gamlingar om det inte hade varit det här projektet? Ja. Nej. Svenska. Äldre. Ja, just det. Nej. Ursäkta. För det ni har behovet av då, man går ju i skolan och tillsammans med andra då, ungdomar som också, som vi såg på bilden här, som också ska lära sig svenska. Ofta så träffar man ju bara klasskamrater från andra länder, ja, lärare, och sen så åker man ju liksom hem. Ja. Så det man har behov av i er situation, det är ju att prata svenska. Så det blir en vinning på båda håll. Likadant att de äldre, för att den jag har varit, det har ju inte varit, tyvärr så har vi inte haft några invandrare som har kommit just där vi har haft nu, de här träffpunkterna. Och det är ju också en rädsla, ni vet hur det är. Att man kanske inte vågar, och det har ju varit väldigt positivt också att man haft den här kontakten, och det är väl det här vi kommer också titta lite bredare i Örebro, för vi har ju också vissa områden där det är mer blandat som vi tycker att det här. Precis. Jag ska bara berätta en rolig historia. Vi hade ju en boende då på ett ställe som kom från Burma som egentligen ingen hade som kontakt med sådär. Så att då så sa vi, ja men vi har ju en tjej i mentorprogrammet, hon är från Burma så hon kan komma hit. Så hon kom då, så översatte hon, tolkade hon till er, och så fick han svar på sina frågor som han hade. Ja, intressant. När min mamma bodde hemma och fick kommunal omsorg, så var alla de som kom hem till henne från främmande länder och pratade inte alltid så bra svenska. Det hade ju varit jättekul om de hade kunnat lära henne internet också. Det kunde de säkert väldigt bra, men de fick nog aldrig frågan. Det är möjligt att den kommunala omsorgen skulle kunna spida upp sig lite grann på det. Finns det en fråga där? Varsågod. Ja, hörs det här? Ja, det gör det tydligen. Jag har varit med och hjälpt äldre sedan 99 när vi bildade seniornät Kungsholmen. Så jag har lite erfarenhet av det här. Vi har gått igenom massor med operativsystem och det har varit krångligt i början. Det blir ju lättare och lättare med åren. Men en sak som hela tiden kommer tillbaka, det är ju det tekniska problem som kan uppstå. Och blir en sån här dator stående, då är det ju ingen som bryr sig om datorn längre. Den har hakat upp sig. Jag tycker man skulle ha ungefär som hemtjänst. Det är ju äldre som får hjälp med transporter, så skulle man ha en servicetjänst också. Behovsprövat kanske med talonger, så att man kunde få teknisk hjälp att komma igång igen. För det är uthållighet vi behöver. Såna här tillfälliga grejer som kommer, de dör ut efter ett tag, och det gäller uthållighet också. Det är viktigt. Kan jag bara göra reklam för ett litet projekt som Hjälpmedelsinstitutet har, som heter IT-service direkt. Det är ett telefonnummer som man kan använda och ringa till, och då kan man få svar på alla sina frågor, även om man har svårt att förstå, svårt att tala, har svårt med sina funktioner och så. Så att det är en tjänst som vi nu hoppas kunna sprida över hela landet. Det har vi också tänkt till, för att vi har ju kopplat då till projektet, har vi ju också då ungdomar som kan teknik och IT.
Så ni har ju löst en del tekniska problem också, eller hur? Ja, men det är ju något som vi också vill fortsätta utveckla i kommunen. Nu har vi startat med träffpunkterna. Men sen så har man ju också, vi har ju dagvård, social dagvård, rehabiliterande dagvård. Alltså man även där, att man fortsätter ha den här träningen. Det finns många områden. Ja, att man fortsätter. Men ni har också lärt oss något annat som jag tror är otroligt viktigt för all sån här slags verksamhet. Det ena är rädslan. Mm. Är viktig. Det pratade Karin också. Mm. Hon pratade också att det måste vara roligt. Mm. Stämmer också. Och det här, tredje, börja med det som är viktigt. Och det får vi tacka er för. Det är verkligen strålande. Tack så mycket. Tack.